start up new project, yeah, start file with a new project, start in this form, color for form test, okay, we'll start up new project, make the form test, drop me this, and nu ser jag att jag har ju pinnade fast den här toolboxen förra projektet och då är den fortfarande fast pinnad. Så om ni inte gjort det, ta en toolbox, pinna fast den. Jag tänkte att vi kollar lite grann på den här form 1 och ser hur den ser ut. Då är det så här att då är det så här då att man kan manipulera den här lite grann. Om man har den här markerad forms så har ni här att ni har okej, då har vi här properties, så om man scrollar ner lite grann här så har man bland annat här under layout så finns det size, då finns det 300 med 300, det är alltså storleken när den startar. Om till exempel vill ha 100 här, 100 i x och y-led, så kommer det se ut så här och då ser ni att den blev inte 100 utan blev 132, det beror på att de här knapparna ryms inte. Kanske ta lite större här och vi tar 200 här för att göra lite sådär. Så. 200 markerar någonstans så ser att det är 200 över 100. Men nu startar den här så kommer den att starta med sizen 200 över 100. På det här sättet. Så att vi har den. En stund startar den till. Här är den som startar med 200 över 100. Med den här nu så kan jag också göra så här att jag går till istället för att vara i form 1-läget. När jag har form 1 markerat så kan jag klicka på den här. Större eller mindre än view code. Då kommer jag hit och ser ni här den kod som ligger bakom den här designen. Här. Det första som händer här är att man ser att det finns en metod som heter form 1. Den här metoden har samma namn som klassen. Klassen är själva objektet och hur det är definierat. Så det här är ett objekt, ett fönsterobjekt. Fönsterobjektet, formet, är över klassen form. I alla fall, det som händer här först är att den initiala component. Men jag kan också göra så här. Att om jag vill hänvisa till den här klassen som heter formet så skriver jag bara this. Och då hänvisar jag alltså till formet, till den här design-grejen. Och om jag är intresserad av size så skriver jag size. Där och så skriver jag lika med new, jag skapar en new size, parentes. Jag kan välja på tre olika varianter, jag kan välja den, skapa en punkt, eller så har jag width och breadth, width och height. Men då skriver jag 400 och komma 400. Så avslutar jag i C-sharp, så avslutar man ofta raden med semikolon. Så där finns ett semikolon, där finns ett semikolon. Här är inget semikolon. Och där är inget semikolon, för det här är mer som en rubrik för hela den här klassen. Den börjar där och slutar där. Och den här metoden är också en rubrik för den här koden som finns här emellan. Men när man har en vanlig rad så här så slutar man med semikolon. Vad händer nu då om jag kör? Då händer följande. Att den här ser ni blir 400 gånger 400. Trots att jag här i designläget, som heter Vasky Design, jag har faktiskt skrivit här, jag scrollar ner lite grann här i layout, jag har skrivit att den ska starta x200 på bredden och 400, men den här sizen är mycket mer viktig, så kom ihåg det.